helt magic. Det är bara att... I och med att de är ettåriga, alltså ringblommor är ettåriga och de blå kornblomsterna är ettåriga. Så här må man plocka och spre. Och det är så slitsamt. Ser du det vad slitsamt det är? Nu har jag spart fler 100 kronor till nästa år. När man tar bort det döda så kommer det ju nytt hela tiden. Det är praktiskt. För det här, de blir ju sån då när de dör och sitter den här frö där, men den är inte färdig, den är sån grön. Och den har fått skrumpna in då. Så blir den sån, och det ser du här kanske att där kommer fröna ut. Så fint. Och den är också skandinavisk, den tänker också då och för att skönna att den inte ska vara frö resten av livet, för den ska bli blomst, så må den också bli kall då. För nu är den bara sån, åh jag är frö, det är dödskult. Och så må den bara ha kontakt med jord och fukt och bli kall. Åh, nej, jag tror den ska bli blomst, ja. Han älskar ju det här. Humla kan ju slå med vingarna. Så att pollen bara sätter sig på kroppen. Och så har jag massa pollen på vägna sina nu, härfra. Det är ju så dritkult, herregud för nörd jag är. Ser du det? Jag syns det är magiskt. Det är världens sötaste skapning. Så jag gör gärna så. För det är inte några blomster här likväl. Men då har de ju chans till att komma igen, för att de här blomster är ju egentligen helt i september till och med oktober någon gånger. Så här är en massa döinger. Och så är det någon döinger som de här har redan ramlat av då, de fröna. Här har du några frö som inte är helt färdiga än. Och här har du några frö som är kämpefärdiga för de är bruna. De är klara liksom. Men då är jag som följer. Var vill jag ha blomster hem? Så då kan du kalla det för graveyard, visst du vill. Eller barnehage, eller, skjønner du? Fødsel, visst du vill. Så där är de döda, men de kommer ut nästa år. Må man göra sån? Nej. Och då finner jag sånt där, jag kan plocka ut. Sånt. För du vet om fallet är tört nog då, så man var ordentlig. Så är vi sån då. Så jag vet om att det är tört. Visst man inte så nöjd med att man får med lite sån växtrester som inte är farliga, så gör man så. Det är sån, säsong 1 gör man allt ordentligt, säsong 2 är inte så nöjd. Det blir bra likväl. Där är jag. Motion at your ring video. Det här är ju till hur mycket som helst. Motion at your... Alltså, det är ju... Åh, så mycket blomster man... Och var ska jag göra av allt? Så jag tänker att det finns cellplock av majs. Cellplock av jordbär. Cellplock av frö. Det är ju det man skulle göra. Kom hit och plock döda blomster. Ta med det kaffefilter eller trä. Så lägger man ner och så kan det vara vinna planta.